Nu har jag äntligen blivit klart med min bord, hobbybord, jag vet inte vad jag ska kalla det. Jag höll på lite några timmar nu i morse, jag höll på hela gårdagen kväll och jag har varit flera gånger och handlat massa saker som jag ville ha till den, men nu känns det som att allting börjar falla på plats. Så jag tänkte göra så här, att jag visar vad jag har byggt egentligen, hur kommer det se ut framöver, sen pratar lite grann om delarna som jag använt, hur jag strukturerar upp allting. Det ser fortfarande ut lite hemskt, men det finns inte så mycket att göra i dagsläge. Huvudsaken är att jag börjar få ordning. Jag tänkte jag visa lite grann nu hur det vart. Och så kan jag prata om hur det var innan, hur det vart nu. Jag ska berätta lite grann hur jag har bestämt mig att strukturera upp grejer. Så att vi kikar på det så pratar jag lite mer. Jag kan börja och visa mitt bord som jag håller på att göra. Det är ju en av mina projekt som jag tänkte slutföra i det här året. Det är en plywoodskiva som jag kapad. Den är kapad först. Den är ju grunden 120, så man kan inte göra bredare än 120. Men den är först kapad till 184 lång. Det är liksom på den här sidan. Och sedan har jag kapat den en gång till och delat på två. Så en sån här är typ 92 gånger 120. Tanken var ju att istället för att ha jättestor spelbord så kapar jag två skivor av plywood och sätter en gångjärn mellan dem så jag kan vika ihop det och stoppa undan när jag ska inte spela. Och att den ska inte ta så mycket plats. Till den här skivan så har jag använt en, tror det heter snickeri plywood. Så det är en plywoodskiva, ungefär 15 mm tjock, och det är ju bara för att den ska vara stabil och inte åka iväg och glida runt och ligga still när man ska spela, så att den inte är så pass lätt att välta eller göra någonting med den. Men problemet var ju att om man går in på en sån key eller byggaffär, oftast så plywoodskivorna, de är sneda, de är böjda, de kommer inte att se bra ut. Så jag läste lite grann på nätet och jag ska försöka rätta ut den. Jag har hållit på några dagar nu med den. Och det liksom det föreslog att rätta ut en plywood, det var ju att man tar en blöt trasa, lägger uppe på plywooden och stryker med strykjärn och så lägger tunga vikter på den. Tyvärr så har jag ingen strykjärn av någon anledning. Så jag blötte ner dem lite grann med lite en sån här sprayflaska som man brukar vattna blommor med, eller typ någon av det vanliga vatten. Så jag sprayar på plywooden och lagt, det här är mina gamla fönsterbrädor som är gjort av marmor, så de väger ju en hel del. Och då tryckte jag ner plywooden längst hela liksom, så den får ligga och trycka på den så den rättas ut sig, och så låter jag den torka. Nu har jag gjort det några dagar och jag har kollat igår och den har börjat gå till sig rejält. Så att det är bara en liten stund kvar. Sen efter det så kan jag börja. Jag ska måla, jag har ju lite så här grå färg över, så jag tänkte att jag ska måla den bordet grå färg för att skydda mot allt annat. Så att färgen ska liksom se till att bordet inte ruttnar eller går sönder eller smula eller allt möjligt. För skydds skull. Med andra ord. Och sen kommer efter att när jag målar klart dem så kommer jag montera gångjärn. Och jag kan visa gångjärnet alldeles strax. Men spelbordet är på väg. Som ni kan se. Jag har inte slösat bort min tid. Jag har sagt att jag ska bygga spelbord. Och det kommer jag göra. Men som jag säger, det bästa alternativet för spelbord, det finns ju en massa andra, det finns ju MDF, det finns ju, vad kallas det, var det något annat som kallas, jag kommer inte ihåg vad det heter, men det finns ju. Och de kanske finns rakare skivor än det här. Men jag kände att jag vill ha lite plywood för att jag ska skruva in skruvarna i den till gångjärnen. Och då blir det lite grann utav det där, typ. Vill man ha bättre fäste och att skivan inte smular när man ska skruva fast någonting, då är plywood mycket, mycket bättre. Sen vill man ha en hel, alltså vill man ha en hel spelplan, då kan man ju ta något annat, då kan man ju ta MDF och sånt här. Då behöver man inte skruva eller någonting hålla på sådär. På
får man bara limma på saker. Men jag vill ha det lite så. Så att, lite så, så har jag bestämt vad jag ska göra. Det var vad som gäller spelbordet. Enda nackdelen med den, dock att tar man två stycken såna här 15 cm eller 15 mm tjocka skivor, så det här bordet kommer att bli tungt. Den är ju riktigt tung när man lyfter skivorna. Men som jag säger från andra sidan, den är inte så otymplig länge. Och det kommer ligga väldigt, väldigt stabilt på bordskivan som jag ska lägga den uppe på. Typ vanlig matbord eller någonting som man ska spela på. Så att jag kan visa lite senare hur den där bordet blir. Men i mitt huvud så, det känns bra. Men ska ta nästan över det till mitt nya hörna. Så jag kan visa vad har hänt och hur den ser ut. Och här har vi den. Så här ser mitt nya hörna ut. På ett ungefär. Liksom, jag har bättre, jag ser ju vad jag har för färger framför mig bland annat nu. När man kommer ut från sekretären. Sekretären är helt borta. Men jag tänkte börja prata så här. Hur jag har strukturerat upp allt. Vad jag använder för material. Och vad ligger för grundtankarna i det hela liksom. Så vi kan börja härifrån. Där har jag lite grejer som är lite fortfarande osorterade. Och det är lite obyggda modeller som kommer inom kort. Liksom jag ska hålla på med dem. Förutom det här. Det här är ju bara skulls. Som jag har använt. Massa kort till typ Open War. Det var innan jag köpte Warlord Edition. Jag tror det här är typ första korten som släpptes till Age of Sigmar. Men jag köpte dem väldigt, väldigt sen. Men något sånt här har jag. Mälingportens kort. Jag vet inte varför jag har dem. Så att i grund och botten så trodde jag att jag ska någon gång spela den här kampanjen. Liksom provspela och kolla vad den går ut på. Men det hände som sagt aldrig. Och då ligger bara korten här. Sedan har jag några skavens här som jag har byggt. Och jag byggt dem och så gjorde ett försök på att måla dem. Det är två stycken där. En har ju påbörjat. Och en är bara liksom byggt som ligger där liksom ett hörn. Jag tänkte att jag ska prima och börja måla den också. Och färgerna liksom har jag försökt ställa upp. Jag kanske kommer att ändra den ordningen. Om jag märker att någonting är obekvämt. För att tanken var att jag ska ju vara bekvämt när jag sitter och målar. Och hela den här satsen. Hyllsatsen består av tre delar, så jag fick köpa tre delar separat. Men mittersta delen, den stämmer inte riktigt på utav vad jag ville ha. För att om man kan kolla här, så är det så här små hål. Och de här hålen är ju ungefär 26 mm tror jag. 26, ja. Och Citadel brukar passa inte den. Så om ni ser något liknande fylla och vill köpa den och det står den är 26 mm. Bara så ni vet att det brukar passa inte i den så. Men det fungerar hyfsat bra att ställa dem inte på så där. Det gör det också. Det är inga konstigheter. Sen kommer jag prova att testa andra olika färger. Det kommer jag att göra. Utan tvekan. Och de kanske kommer att komma i mindre flaskor. Sen funderade jag också väldigt länge på att byta ut färgerna till droppflaskor. För att det känns att den här designen på flaskorna eller burkarna fungerar inte alls. De torkar ut väldigt fort och det vill ha lite droppfunktion på det. På tal tillbaka till byggsatserna. De kommer inte färdiga. Så de här byggsatserna får man sitta och limma sen också. Det kommer som typ en modell. Det kommer en platt kartong med dem. Sen får man bygga ihop en sån här hylla. Och då behöver man nog ändå lim. Det går inte att klicka ihop dem eller någonting. Det kommer inte att hålla. För min del i alla fall gjorde inte det. Så jag tog ju lite kontaktlim och limma ihop hyllorna innan jag ställde flaskorna på. Sen försökte jag strukturera upp med penslar här nere. Men det gick ju precis så där. Jag tog ju några penslar, men jag vet inte vilka penslar ligger vart. Och vad jag har, ja, jag strykte ner och typ bara. Den här gamla paletten, jag behåller den ett tag till i alla fall. Den är smidig, billig. Den är
kommer ihåg vad jag köpte, men jag betalade 10 eller 15 spänn för det där. Så det är ganska klart att jag vill behålla den. Sen kommer jag försöka gå ifrån trasa som jag brukar använda och börja använda servetter istället. Jag upptäckte att servetter fungerar mycket, mycket bättre än trasa. Och trasan har jag slängt. Så den kommer inte använda någon mer på ett bra tag. Även så har jag börjat måla lite runes när jag var lite uttråkad. Bara för att se vad jag kan göra med dem. Och, som sagt, jag vill ju börja göra något kul. Så jag satt och målade på lite runes. Ser det bara en liten bit här. Men jag kommer fortsätta måla upp den lite framöver. Painting mat har jag också beställt. Nytt. Bara för att det ska se lite schysst, lite proffsigt. Jag har inte provmålat här just vid den här sittplatsen för att jag har fortfarande grejer här på sidan som är ju sjukt i vägen och de gör lite svårt för mig att jag ska sitta och måla här liksom. Jag får inte liksom free space. Ny vattenkanna, sillburken och det slängde för att sillburken har levt sitt. Man måste gå vidare och då har jag köpt bättre vattengrej för att kunna rätta mina penslar. Den är mycket större än burken och den är ju mycket, mycket smidigare. Jag kan liksom inte säga just nu, jag provmålade i den en gång. Just nu kan jag inte säga bra eller dåligt, men jag tycker den är helt okej. Än så länge. Så att det funkar. Sen har jag även köpt ny lampa, men det gjorde jag länge sedan, det gjorde jag innan flytten. Gick ju väldigt billigt, som ni kan se, det är sjukt bra ljus. Även om man ska sitta och måla så ser du mycket, mycket bättre i det här fallet. Liksom. Lampan relativt, själva armaturen kommer jag inte ihåg vad det gick på, men det gick på cirka en hundring. Och så sitter en ljuskälla på med dagsljus på 2500 Kelvin i den. Så att det gick ju runt, det kostade mig kanske 200 spänn eller något sånt. Både armaturen och lampan, liksom hela den biten. Så att, så här ser det ut just nu, än så länge tillfälligt. Det kommer bli mera bättringar och det kommer bli mera grejer här så småningom. Så det kommer bara, det är bara en tidsfråga. Jag är inte klar som sagt här. Sen har jag lådorna och i lådorna är fullständigt kaos än så länge. Jag har fortfarande osorterade penslar, jag har ju några borrar här. Här har jag beställt sån här metallkulor för att när färgerna börjar, för att blanda färger lite fortare, speciellt sådana metallikfärger. Jag slängde en sån här i Baltasar Gold häromdagen. Bara för att testa liksom, för den färgen som alltid släpper väldigt mycket. Och då gick det mycket smidigare att blanda den. Men från andra sidan som ni kan se här så är det fortfarande lite osorterat. Det är green stuff, det är verktyg, det är knivar. Allt ligger inte på sin plats riktigt. Så jag har ingen aning vad som är i de här lådorna överhuvudtaget. Så jag har ju lite baser här till någonting, ännu mera baser. Blue stuff. Ja. Massa konstiga saker som behöver sorteras, men som jag säger, jag kommer till det också. Det kommer jag inte lämna. Där är turfs. En hel del av turfs har jag här. I olika projekt. Och sen har jag massa påbörjade, målade och obyggda modeller som ligger här en hög. Det jag la dem hit bara för att jag ska inte tappa bort dem. I den här lådan är det väl lika mycket kaos, men det här är lite mer sorterat kaos. Den här fantastiska lådan använde jag faktiskt som stativ. Jag använde den lådan och den här som jag ställer plattan på när jag sitter och filmar. Så det har jag liksom stativet alltid nära mig. Det har vi själva plattan som behöver laddas egentligen. Min wet pallet, som sagt, borrar någon konstiga färger, jag vet inte. Det ska sorteras det också, har jag tänkt framöver. Så att det är kaos i lådorna, men på framsidan så ser det ut hyfsat schysst och jag börjar känna mig riktigt, riktigt nöjd.
annan grej som jag har köpt också, det är en sån här hylla för att ställa upp mina böcker. Och den hyllan gick på typ 130 spänn på IKEA. Varför köpte jag den här hyllan? För först och främst, den är typ perfekt storlek för att hålla böckerna. För att om ni kan se här, de här böckerna, de går ju bra på längden och de går in bra på djupet. Så de är inte alldeles för långt in, inte alldeles för långt ut. Perfekt höjd så man kan strukturera upp det. Så jag ställde alla mina böcker här och sen massa andra grejer som jag kommer behöva senare till Warhammer. Typ här uppe har jag gångjärnen som jag kommer använda till mitt spelbord. Så här ser den ut. Det här kallas för pianogångjärn. Och det är de här som jag kommer fästa. Det här är en liten så jag kommer sätta två såna små på varje sida i början. Och sen ska jag ha en större som jag ska sätta i mitten på den. Och det är ju mest för att den ska hålla ihop väldigt länge och inte gå sönder så pass lätt efter ett tag av användning. Vad har vi mer? Här har jag strukturerat upp fyra stycken tidningshållare. Jag har inte skrivit på dem någonting, men jag använder en till påbörjade projekt. Så har vi Mats Spruce som börjar urklippta, men de är inte klara än. Så att jag håller koll på vad jag bygger och har påbörjat byggt. Så det är lite lättare att hålla koll på. En har jag här med massa inspirationsbilder eller bilder som jag vill ha koll på ungefär vad jag ska måla. Till exempel den här. Typ sådana saker. Så att på något sätt komma ihåg hur allting ska se ut om när man ska måla det. Eller inspireras lite. Här har jag en tidningssamlare med massa byggningsinstruktioner. Lite färgförslag. Och det är liksom just därför jag sparar dem. För att på baksidan ska man se lite färgförslag. Och ibland när man kör fast så ska man kolla ungefär på vad de har använt för färger. Så får man ju som sagt experimentera sig fram. På, ja, och hitta sin sätt att måla. När det är tom. Jag har inte fyllt det med någonting. Så vi får se vad jag fyller den med. Sedan har jag, eftersom, om vi säger så här, eftersom sekretären var ju liksom hög, det fanns ju överdel, det fanns underdel, det fanns ju hyllor som jag kunde ställa och lägga på. Jag har tappat den här funktionen nu på grund av att jag vill ha mera öppet plats och sånt här. Så det jag fick göra, jag fick bygga en liten förråd under bordet med lådor. Som jag kommer också försöka hitta bra sätt att ställa upp på. En av, jag försöker få ihop fokus här. Så. En av mina lådorna som jag har köpt, det är ju en sån metalllåda. Den är liten, 25x25 cm mot alla håll och kanter. Den är rosa för att den åt halva priset. Så jag snålade lite grann och betalade inte hela priset för den här lådan. Men jag betalade halva priset. Men det har en liten rolig låda, metalllåda. Jag ska förklara vad det ska ha i den. I den så kommer jag förvara all primer. Och det är ju enbart för att primer är ju brandfarligt. Primer är ju liksom överlag. Ska man ta öppet förvaring i sitt hem. Och i gamla lägenheten så hade jag primer nere i källare. Det var lite kallare och svalare och sånt här. Men när jag tänkte att jag ska ha den nära till hands, för att jag har ju en balkong nu öppet, så jag kan grunda modeller på balkongen, så funderar jag på att bestämma att jag ska förvandla all primer här uppe. Än så länge så är det bara en primer burk som finns där inne, men jag har flera packade i någon kartong som jag inte hittat än, alla möjliga färger. Och då kommer allt det här förvaras i en metallskåp för säkerhetsrisk. Men en sån här hylla runt, alltså utan rea, så en sån här hylla går på 105, eller låda, vet inte fan man ska kalla det. Går på cirka 150 spänn. Jag köpte min för 80, men det fick jag en rosa. Och det är samma sak för IKEA där. Och en sån här hylla som sagt går på typ cirka 120 spänn för IKEA. Så det är ingen dyrkostnad alls. Bordet, just det. Bordet. Det är ju ett mickebord
också från IKEA, och den har jag fyndat. Om jag har sagt det tidigare, ja, det tror jag har sagt tidigare, kanske en gång, men den fick jag för typ drygt halva priset, så att annars en sån här bord kostar typ cirka 800 spänn ifall folk undrar. Och såna här grejer, hyllor till färgburkar, om någon undrar och söker likadant, kolla på kallas det spelbutikssajterna, jag vet fan. Men figurspelsajter, det har jag fyndat, alltså hittat dem för typ mellan 120-180 spänn ligger såna hyllor i alla former och kanter. Ifall någon undrar. Senare så har jag valt oftast att gå med sån här kända IKEA-lådor också. Anledningen varför jag har valt att gå med dem, det är ju för att först och främst, allt ryms där. Och, alltså modeller ryms där, de kan stå upp, de flesta av dem. Så man kan lägga en lock. Och så går det att stapla dem på varandra utan de glider ifrån, alltså glider iväg och sån här. Och tanken var ju i grund och botten att här under skulle jag haft någon slags hylla där jag kan skjuta in dem mot väggen. Men problemet med det här bordet, om man kollar här under, där så går det en kabelkanal. Och det gör att man kan inte ha så mycket saker liksom in mot väggen eller på höjden eller in på längden, för att den här kabelkanalen ligger väldigt, väldigt långt ner. Jag har kollat instruktionen hur man kan få bort den, och eftersom jag köpte bordet där monterat. Men den här hyllan går inte att få bort. Allting liksom sitter på den här hyllan. I värsta fall kan jag tänka mig att man kan ta en såg och bara såga ur den. Men så engagerat är jag inte. Så jag struntar i det. Sen har jag en sån här samlarlåda. Och där är ju också en grej som vi kan se, så är det två delar på den. Och här finns det en sån här avdelare. Så jag kan ha två arméer i en låda utan problem. Som tar mindre plats liksom. Så att så ser det ut. Så jag har försökt sortera upp alla mina arméer i olika lådor. Jag tror det ligger... Som ni såg, den ligger Stormcast, där ligger Skavens, där vet jag inte vad det ligger i den. Där ligger massa terräng. Och så har jag en här på sidan, jag tror här ligger Space Wolves. Yes! Här ligger lite Space Wolves. Så att jag kommer försöka strukturera upp här lite bättre senare. När jag får tag i det. Sen har jag lite massa obyggda modeller kvar. Lite terräng, emulator, bits, men det har jag alltid gjort. Det här har jag alltid gjort när jag bygger modeller. Jag köper ju såna här fiskelådor på typ Dollar Store. Eller verktygslådor eller skruvlådor, jag vet inte, kallar dem vad du vill. Och när jag gör klart, vad ska jag säga, jag får inte upp den. När jag gör klart en modell eller en någon låda med modeller, då har man också känt att det blir väldigt mycket bits av. Så jag försöker sortera dem i bitsen. Jag lägger huvuden separat, armar separat, vapen separat, allt sådana här delar. Och så förvandlar jag dem i sådana här lådor. Så att så fort jag behöver någonting, jag vet att jag har en sån här till både Stormcast och mina Flash Eaters. Jag tror det är den. Så har jag en till från Space Wolves som är också ganska överfull. Och den här har jag köpt till systrarna, för den är rosa. Och då kan jag skilja på dem lite lätt. Så jag har tre sådana här lådor med bara bits. Och det är lite smidigare sätt att istället för att förvara fulla trays med bits, så har jag sådana här små lådor. Den trays, screws kan man säga. Så förvandlar jag överblivna bits i sådana här lådor. Och det kanske inte alltid lättast att hitta det som man behöver. Men från andra sidan, man sparar ju extremt mycket tid. Jag vet inte hur mycket screws jag har slängt efter att jag sorterat dem och lagt delar som jag kanske kommer använda i framöver i såna här lådor. Så det känns ju underbart. Här på sidan har jag min spelväska som jag går runt och spelar med. Den ska också hitta något bra plats till den. Och där står ju min matta till bordet redo. Så att när bordet är klar så kommer jag också hitta plats för mattan där jag kan ha den. Och det liksom får höra ihop liksom tillsammans. Så att så här ser det ut, och så här har blivit ändrat. Och så även har jag fått in en
vad kallas det, vitrinskåp som jag börjat ställa upp modeller som jag mindre skäms för. Och här kan ni kolla om jag öppnar den. Ska vi se. Här är ju en till Skaven som jag nästan målar klart. Det är några bits, några delar kvar på den. Som sagt, och det har jag suttit och målat när jag haft lite tråkigt. Och vill ändå måla någonting och göra någonting. Då byggde jag den här Skaven och målade den. Så jag fortsatte på andra spelen. Lite av mina gamla Stormcast. En annan grej som jag har börjat hålla på med. Att jag har börjat måla om en Tyr Heist. Och jag ska ta den till ljuset. Den var ju förut väldigt, väldigt grå. Och var inte lika så rolig. Så att jag funderar på att måla den vitt. Jag målade klart vingarna häromdagen. Det är bara lite några highlighting som behöver göras på dem. Så att jag tog tag och att göra om min Tyr Heist. Jag tycker att den ser mycket, mycket bättre ut än vad den gjorde förut. Var grå, tråkig och inte alls rolig på något sätt. Lite mina Space Wolves som jag målade för många år sedan. Deras Stormfang Gunship tror jag är systrarna, men den video finns på systrar hur jag målar. Där har vi Art Regent som är målade för tävlingen, men han gått sönder. Så att han saknar typ en vinge, typ någon finger, någonting mer. Allt ligger där nere, så jag kommer att försöka limma ihop den och göra spelvänlig. Så jag kan använda den i spel också. Och där nere har jag lite terräng som jag har målat. Så att så ser det ut i alla fall. Så jag börjar få upp lite modeller. Jag börjar få lite ordning på nedspelställe. Här har vi massa lådor med saker. Och de ska också behöva sorteras. För att jag har bestämt mig att jag vill inte ha de här lådorna. Då måste jag hitta ett bra ställe där jag kan lägga upp dem. Förutom Firestone-kampanjen. Det vet jag inte om jag ska lägga den. Men de här lådorna ska sorteras upp. Exorcisten ska jag kolla, för det är ingen exorcist, det är bara massa kartonger och typ kanske en tray, ingen aning. Men så har jag strukturerat upp mitt nya hobbyhörna och där kommer det hända massa saker framöver. Men som jag säger, det fortfarande ligger ju saker här i hörnet som gör det att det blir inte lika smidigt för mig att sitta och måla som jag ska behöva sortera upp. Typ antingen slänga saker som ligger där eller ta ner dem till källare, jag vet inte. Men det är sånt som tar tid. Så att jag har inte suttit still. Jag har flitit för fullt med just det här arbetet, att få ihop det här till någonting. Och som sagt, det ser ju bra ut. Så snart är jag tillbaka på banan igen. Det kan börja filma, måla och ha kul egentligen. Så det var det jag tänkte bara visa liksom, så att jag flaggar för att jag har inte gått till grottan och glömt hela det här. Nej, det har jag inte gjort. Har ni frågor och funderingar så skriv det bara i kommentarer angående det här, ska jag kolla upp det. Liksom vad jag har gjort och jag kan berätta lite grann lite närmare där. Men än så länge ser det ut sådär. Och jag är sjukt nöjd, sjukt stolt över mig själv att jag egentligen tagit tag i det. Så det var ju det egentligen. Så som sagt, frågor, funderingar, skriv kommentar, jag svarar jättegärna. Annars så droppar jag en video någon gång snart i framöver. Men än så länge så får jag tacka för mig och önska lycka till med er hobby. Och så hörs vi inom